Det är vi som är David Hermansson och de förlorade pojkarna. När vi stod vid den där trappen en kall natt mitt i grev. Det var väl någon gång i oktober och det ekade från skratten ifrån fotbollslagslokalen. Jag viskade i dörren och tyvärr började vita. Fick en hastighet på kinden någon sekund innan du drog iväg. Jag skymtade i halstyp under taken mellan lamporna där och bussen åkte stillsamt över slätten och mot gatan. Samma gamla visa tills jag somnar. Jag skulle sakta till på länge och jag aldrig vill hända.
Gott.